när jag började med tv-spel så var det ju en kompis till antingen syran eller brorsan som hade ett Nintendo. Då spelade vi Ice Climber hemma hos dem då. Och då förstod jag att det fanns någonting på tvn där man kunde styra gubbarna själva. Tyckte jag var ashäftigt. Och jag tror att det var några veckor eller någon månad senare så hade pappa tagit hem ett eget Nintendo till oss. Kom han hem med den här stora Nintendo-lådan och vi trodde att det var fejkkartong först. Men sen tog han upp allting och då var det riktigt. Nej, ni fick ju sån här nyss. Jag vill inte ge en till. Fast jag tycker om er så mycket. Om du vill kan du få en yoghurt. Nam! De enda konsolerna jag hade själv, det var ju Nintendo och Game Boy. Och sen hade jag ju kompisar som hade de andra konsolerna, så jag fick ju spela dem när de kom också då. Man lånade ju spel av kompisar. Man köpte ju inte alla själv, för det hade man ju inte råd med. Så man lånbytte ju. Vilket man kanske inte gör idag! Nu sitter ju kidsen och tankar ner en massa spel, va? Eller jag vet inte vad kanske de gör. Inte jag. Jag har ju plockat fram mycket av det på golvet för att jag har ju nyligen rensat garderoben ihop med min sambo. Och då hittar vi massa roliga grejer. Som Indiana Jones där. Den första konsolen som jag ägde på riktigt själv var faktiskt, det var PlayStation. Första PlayStation. Den köpte jag och samlade ihop asmycket månadspeng som hade sparat skit länge. Och så köpte jag ett PlayStation med det här demot som jag körde en månad innan jag köpte Worms. Waka waka wa! Stor jävla påse här då. Och det är ju sån här klassiska, det här har jag ju köpt av dig till exempel. Det här tror jag köpte på Tradera tror jag var. Står JK, RK på det. Jag menar såhär Johnny Carlson och sen något annat. Sån här gammalt sunkigt GoldenEye här. Och när det gäller spel så har jag aldrig egentligen samlat utan jag har köpt de här spelen som jag tyckte var roliga. Och sen har jag ju sparat på nästan alla spel jag köpt också. Det är jättegamla spel jag har som jag sparat sedan barndomen. Som är där. Men jag är ju ingen samlare. Jag är ju inte ute efter liksom ett samlarvärde eller att jag ska få en komplett samling av en viss spelserie och sådär. Det är bara att jag har sparat dem. Jag är en sparare. Jag är en hoarder kan man säga. Ja, det som var speciellt med Dreamcasten, det var ju att... Jo, här är en kontroll. Där man hade den som satt här framme som själva minneskortet. Det var ju som en liten skärm här framför. Så i vissa spel då kunde man ta bort den här så blev det som en liten typ Tamagotchi. Och då kunde man typ lägga in sina karaktärer här och levla upp dem medan man typ satt på bussen eller någonting. Så jag minns att det var typ från Sonic så kunde man lägga in sina Sonic här och ja, massa skit. Och så, ja, Rumble Pack. För att det fanns inte inbyggt i kontrollen och man tvungen att sätta i. Så jävla dåligt. Jävla skitkonsol det här var. Helt gul är den också. Jag kallar mig för UFOS XM på internet och det var inte tänkt att det skulle bli ett känt namn, vilket det nu har blivit när jag snart har 50 000 prenumeranter på kanalen. Det började ju som ett smeknamn på högstadiet där alla tyckte att jag var lite konstig, så de kallade mig för UFO. Och så då upptäckte jag ju Fast Tracker 2 på datorn som var på. Så kan man ju ingen musik. Filändelsen i det här musikprogrammet som jag använde hette .xm hette de. Så min första skiva blev ju liksom UFOS XM. Nej, vänta. Ja, just det. Hoppar man alltså. Det är jävla dåligt! Jag hade ju en kanal innan som gick skit som heter David Spelar. Och nu med Duel The Gaming så har det gått mycket bättre i och med att vi kör ju ett spel som många vill se plus att vi är två. Vi är liksom det här... Ett bra radarpar som folk liksom alltid tycker om, verkar som. 11 miljoner, 11,5 miljoner visningar har vi. Jag tror det var 4 miljoner. Så mycket visste jag om vår kanal. Så 11 miljoner visningar har vi på kanalen. Det är ju för fan, 11 miljoner, det är ju... Hur många bor i Sverige ens? Hur många bor det i Sverige? Det är så jävla bra, man kan fråga Google allting. Och sen är vi ju galna och... Gör bra videos och släpper videos ofta och har ett konstant schema så att folk kan följa skiten. Så de får vara med på våra äventyr och de kan ju relatera mycket till det. Vår publik är ju kids mellan... Kids, vad säger kids för? Ja, vad säger jag? Alltså vi har tittare som är 5 år upp till typ 40, 50 liksom. Så det, men de flesta, alltså medelåldern tror jag ligger någonstans mellan
säg 9 och typ 17-18. Vi provar då att lägga in AdSense på det. Och så får vi se hur det går. Och sen har vi bara växt hela tiden. Och nu har vi som sagt snart 50 000 prenumeranter. Jag tyckte ju om att visa andra när jag spelade när jag var liten, när jag var mindre. Och det har väl liksom berott lite på det också, att jag tycker att det här är så extra kul att göra spelvideos. Jag kanske skulle bli så här demoproducent, vad säger man, till så här spelmässor. Kanske jag skulle stå och gå i slow motion och visa snygga effekter och sånt. Nej, men det har jag alltid gillat. Så att när jag var liten så jag skulle säkert kollats. Om jag skulle vara en i samma ålder som oss och titta på oss idag, så då skulle jag nog kolla på oss. För att jag själv tycker att vi är ganska roliga och så. Och det finns inget liknande vad jag vet på svenska. Så vi är jävligt unika också.